Och att innan vi drar igång helt vill jag bara säga att den här lilla snuten i början här i samarbete med National Esport League. Och det är en liga för alla nordiska länder där du kommer att tävla i olika spel. Och det är Counter-Strike, Global Offensive, det är PUBG och det är League of Legends. Och det är prispengar totalt på över 100 000 kronor, vilket är sjukt mycket cash egentligen. Om man tänker efter så är det, ja det är det. Alla kan vara med, det spelar ingen roll om du är Silver 1 eller Silver 2 eller Silver 3 eller Global Elite. Det kan vara vilken rank du vill, för de kommer liksom lägga in dig bland din skill level, ja, i rätt skillgrupp. Så om du är Silver 1 så möter du inte Global Elite. Så det är fair, det är väldigt schysst, vilket är sjukt nice. Det är en tumme upp från Samuel. Om ni känner att ni vill vara med och spela det här, då klickar ni på länken down below här i beskrivningen. Det kommer vara högst upp här. Och sen när ni är inne på sidan ser det ut så här, och då klickar ni bara på sign up. Sen är det bara att logga in igen, välja spel. Jag valde då CSGO eftersom jag tycker det är roligt spelet. Create a team, gjorde V22, blev mitt team, roligt. Sen måste ni connecta ett Steam-konto, väldigt viktigt. Och sen är det bara good to go, och så kör ni, så checkar ni in, så let's go. Yo, välkommen till Cooking with Samuel V2. Wow. Idag ska jag lite frukost till mig och Daniel. Så Daniel, vad får du lov att vara för frukost? Jag vet inte, det finns så mycket att välja på. Ja, jag vet. Det finns jag tar nog en macka. Nej, det gör det. Ja, men perfekt. Det är det jag har här och håller på med redan nu. Nej, jag skojar. Jag vill ha så här gourmetmiddag, så här pizza eller så. Jaha, men det... Nej, jag tar en macka. Vad vill du ha på din macka? Ostskinka, okej. Okay. Ostskinka och smör. Mm. Det löser jag. Det löser jag. Ha. Inga problem. Men luktar jävligt gott med mackan om jag ska helt ärlig. Lägg den. Mm. Nej, jag ska göra, jag har inte sett det. Okej. Det här smöret såg lite random.org ut, men det blir nog skitbra, vi köper det. Ska vi se här. Lite smör glider in här. Tjena. Och så har vi där, bam. Och jag har en idé. Du har en idé, vad är din? När man lägger skinkan på sin osten. Så kan man mikra det, så att det blir lite smältigt. Men det är ingen så här jävla dulle personer nu. Jo. Fast det vill inte jag ha, men du ska äta en normal macka nu. Alltså en vanlig kall King Kong macka, okej? Just det. Här har vi då deras ICOs. Nu ska jag känna, okej, det var ganska bra fysik på den, om jag får säga det själv. Vad tycker du? Ja, det är inte långt ifrån alltså. Det är inte långt ifrån ICA, om jag ska vara helt ärlig, men... Man vet ju aldrig vad de har tyckt. Kommer det iväg från kossan eller kommer det från Daniel, det vet jag inte. Ja, det luktar ju fan... Trevligt va? Ja, det luktar lite trevligt här. Väldigt orange och fint. Sen har vi då lite... Här har vi då liksom... Skinka. Ja, proteinet liksom, om man säger så. Det man bygger av. Så då smäller vi upp en liten skinkbit här. Och jag har tvättat mina händer, Daniel, så... Ja, nu dammar vi då lite lätt skinkbit här. Vi vill ha lite gurka och tomat också, men det fanns väl inte. Så då säger jag bara hoppas frukosten smakar. Tack så mycket. Varsågod. Hej, vi glömde köpa juice. Jag vet. Hur var den? Jag har inte kommit fram än. Okej. Okay. Det är bra grejer alltså, det är nice. Det är bra grejer! Hej! Oh! Kul. Nu ska jag också köpa frukost. Det står att det ska regna. Och vara mulet nu. Men det är så sol och hur varmt som helst. Det är så här... Lita inte på SMHI. Vad händer? Vänta på att filerna ska laddas upp på Google Drive. Som vi sedan kan skicka över till Abbe som man kan redigera. För ja, det är det vi väntar på helt enkelt. För vi vill inte gå härifrån för att se klart. Vad ska vi göra när det är klart då? När det är klart, då ska vi göra roliga grejer och det får ni se sen. Nej, men... det får de inte. För det är uppladdat. Nu drar vi. Nej. Ja. Ja, du drev med. Hej! Hej, nu drar vi. All right, vi ska ut nu och hitta typ en moppe rental. Så vi ska typ, alltså, vi har gått runt här varje dag. Kom Samuel. Alltså, vi har gått runt här, promenerat liksom, ja men typ 5 kilometer dit, 5 kilometer dit, 5 kilometer upp. Eller vi har faktiskt inte varit uppe, vi har bara varit runt stranden. Och vi vill så här, vi känner att vi vill komma lite längre. Alltså, då behöver man liksom transport. Liksom, vi vill inte ta taxi fram och tillbaka, så vi tänker så här. Vi kickar en liten moppe liksom. Det är ändå nice. All right, så vi ska hyra moppen som jag sa. Det regnar lite nu, för er som ser det. Det är lite blött på marken och grejer. Så det är därför vi har långbyxor på oss. För jag vill inte, man vill inte riskera att bli sjukare än vad man redan är. Fast man kan inte bli något med den här. Så, jag vet inte, ska vi dra dit där vi var igår? Moppe, grejen. Nej, det är långt som fan. Är det? Det är fan rätt så långt. Eller det är bara vid... Det är lite efter köpcentrumet, det där stora hotellet. Jag tänker så här, om vi ska kolla upp något annat ställe på kartan nu typ. Vi frågar någon. All right, allihopa, vi sitter inne på en butik som säljer lite allt möjligt här. De säljer G-Star, D-Squared, Adidas, Nike, typ fett, nice butik, Diesel, massa nice märken. Jag tror de så här har Gucci-grejen också. Sitter på nice dojer och de jag hämtar min storlek nu, så jag kollar om de passar.
Passar dem, köper dem. Nu kommer den. Det här är US-12, det stämmer bra, det stämmer bra. Eftersom jag har väldigt, väldigt breda fötter, alltså otroligt breda fötter, så behöver jag, jag vet, det är det jag är lite rädd för, att de, alla skor passar inte mig. Vi får se helt enkelt. Vi får kika. Ja, oh jävlar vad skön han var. Jag skojar inte. De var inte för, de var tillräckligt breda. Ja, det här är fan kors i taket. Det är lite, jag får lite såhär McDonalds-feeling. Den som välkomna till McDonalds, det går bra att beställa. Vi kör på dem. Då kopplar vi dem. Hey yo, yo, yo. Vi är klara. Nu drar vi hem. Jag ska bara, jo, vi måste dra hem och lämna här. Nej. Ska jag bära runt på den här påsen eller? Okej, vi går fucking hem då. Ska vi inte hälsa på vår polare först? Vi skulle kunna hälsa på vår polare. Okej, men nu är vi på dojer. Ett till på dojer. Varför inte liksom? Dojer är kul, jag tycker dojer är jävligt nice. Men, så kolla, det är exakt samma färg som min t-shirt. Eller? Nästa. Ja. Det är fan inte så skillnad. Välkommen till McDonalds, det går bra att beställa. Ja, jag köpte på Donken Dojo, så nu är det bara, om det är någon Donken chef som bara kollar på den videon, det är bara anställa mig, så kommer jag dit alltså. Jag har halva outfiten redo liksom. Aha. Så nu är vi hos vår coolare. All right, vi träffade en tysk här första dagen vi kom hit. Han sa att han jobbar här. Han bara, kom förbi det här stället så kan ni lira lite bowling gratis om ni vill. Inte för att vi ska lira bowling nu, vi ska inte bara gå och hälsa på all. Jag vet inte om han är här än, så han sa att vi jobbar mellan typ 2-5 typ. Klockan är 4:30 nu typ. Så vi ska kolla om han är här och jobbar. Så, här var det tomt. Här var vår polare alltså. Vi går och kollar här borta. Yo, vår polare var inte där inne. Så vi rullar vidare. Nu måste vi hem igen, lämna påsen. Sen drar vi och hämtar moppa. Så vi, kom igen nu. Det är nice väder, det är ju fotovänligt. Det är fotovänligt, Daniel. Och vi byter till shorts. Vi byter till shorts. Helvete vad varmt det är alltså. Ja. Det här är fan riktigt svettigt. Vi är de enda med långbyxor. Ja, det är så här, man kan kolla runt. Alla går i shorts. Det regnade jättelitt för alltså typ så här 5 min typ. Men jag tror jag tänkte tillbaka i, fan nu är det kallt så här, men det var det ju verkligen inte. Fan, jag har svarta jeans också. Men det är så här, inget så här, det är helt så torrt redan liksom. Oh. Ja. Vad fan ska man göra liksom? Okej, så nu var vi då vid den här uthyrningsgrejen, moppen, motorcykel och allting. Och efter jag handlade dojerna drog vi tillbaka till rummet. Jag råkade glömma min plånbok där, så när vi gått i typ en kvart 20 minuter hit är onödigt, så nu måste vi då tillbaka. Och sen tillbaka. Och sen tillbaka hit igen. Och de stänger om typ 50 min, så vi får hurry up a little bit. Det roliga är att jag kan hyra en motorcykel här. Alltså typ mellantung tror jag. Lätt, är det lätt? Nej, jag tror det är mer än lätt. Det här vi kör nu. Jag tror jag får hyra den där tunga också. Ja. Det är sjukt. Jag får hyra men typ tung MC med mitt moppekort. Alltså det är så här sjukt. Men this is illegal stuff liksom. Man bara, haha, sure. Ja. Men nice ändå. Jag tycker ändå det är jävligt värt. Då kan vi åka runt alltså hela jävla ön typ och utforska. För hela ön, härifrån, vi på kanten till andra kanten, det är 6 mil. Vilket inte är långt alls egentligen. Eller ja, det är typ en timme. Men inte för att vi ska åka till andra sidan. Men vi kan åka runt som fan och utforska, vilket är helt kul. Så jag känner så här, det här är fett värt. Så nu drar vi tillbaka, hämtar plånkan, sen drar vi tillbaka till och hyr moppen. En stor moppe. En stor moppe, ja vi ska inte ens hyra moppen, vi ska hyra en lite tyngre grej som går snabbare grejer. Ja men det är fan värt, det är kul som fan. Vi har varit på rummet nu, vi hämtar vår plånkan. Det här var lite läskigt, när vi kom till rummet så var vår dörr var öppen. Och så satt en nyckel i den. Och så var det en grav där inne, så en reparationssnubbe som höll på vårt fönster inne. Skitläskigt, kunde inte engelska någonting. Och såg inte ut att jobba på hotellet eller något sånt där. Det var lite läskigt faktiskt. Men han var fett schysst och han hade inte pillat på någonting. Men såhär, våra kameror, eller såhär, din kamera, min plånbok, dator, alltså minneskort, allt låg framme. Alltså det var lite läskigt egentligen, men han var legit och så vidare, så är det lugnt. Moppestället där vi ska hyra. Det stänger om typ 20 min. Då stänger de typ 20 min. Det tar typ en kvart att gå dit. Och vi ska ta en taxi härifrån tycker jag. Och nu, det var fullt med taxis innan. Ja, det var fullt med taxis här för typ 5 minuter sedan. Nu är alla borta. Så vi måste hitta en taxi, det är planen. Det är planen nu. Det är, alltså okej, okay, att det kostar typ 25 kronor att åka hit. Alltså, what the fuck. Left and it's right here. Tunder. Okej, okay, det som hände just nu var att du håller lite snett på kameran. Okej. Okay. Han kollade mitt körkort och sa att han bara, är det här ett bilkörkort? Alltså nu översätter jag. Och jag bara, nej, det är för moped. Och han bara, för det här får inte du, nej du kan inte köra med det här. Jag bara, va? Han bara, du måste ha bilkörkort, sa han, eller? Mm. Jag måste ha bilkörkort för att kunna köra sådana här. Inte det jävligt konstigt? Det är fett konstigt. Ja, men då också sa han ju att de här mopederna går i 125. Han sa att de minsta, alltså de som var liksom, ja, the cheapest one var liksom, gick i 125 km i timmen. Jag tror fan inte. Fan inte ut det. Såg inte ut som det. Ja, det är jävligt skumt. Men det finns lite andra så här uthyrningsgrejer här runt omkring. Så vi skulle kunna göra.
Alltså helt ärligt Daniel, hade vi gått till, hade det varit vår andra, det var två snubbar här förut, nu var det en snubbe. Den andra snubben, han var mycket mer så här chill och bara, let's go och du, sådär. Hade han varit här, jag tror han hade varit på. Alltså jag tror inte han hade brytt sig jättemycket. Men de här sa att de här var lagliga och bla bla bla, du vet. Så de kanske är lite så här. Jag har ett legit så här, körkort som är så här ESS-märkt och så här. Jag fattar inte. Men jag har haft körkort i 3 år som... Jag har haft körkort i 3 år, hallå, vart är min fucking moppe? Ja, men vi måste hitta någonting, alltså fan, det här var ju... Här. Vi ska kolla nu, alltså, annars vet du fan. Alltså vart fan har vi hamnat? Man måste vara 23 bast här för att hyra moppe, alltså på ett annat ställe nu. 23? Vem fan åker med moppe när man är 23 bast? Alltså, där är bullshit. Okej, okay, man riktigt. Är utomlands, då fattar jag så här, du vet. Men alltså, vem fan, alltså, lalla dem. Man måste ha haft moppekort i 3 år och... Vara 23, minst. Ja. 10 år är det ens för att köra. Nej, det är sjukt. Alltså. Ja, vad gör vi nu? Tjena, hej, läget, nice. Okej, vi har degat på stranden nu här. Jag vet, jävligt konstigt. Klockan är typ 7 någonting. Okej, det var 20:06. Det är typ mörkt, men jag tror inte det ser så jättemörkt ut för er. Jag kan dra ner den här lite så se... Nej, få lite mer fil. Nej, jag ska bara. Vi ska dra till en såhär supermarket-grej nu. Typ 5-6 minuter därifrån. Jag vet inte, jag tror fan vi kickar taxi lite, alltså vi är lite lata alltså, så jag tror vi gör det. Jag tog precis en bild till Instagram här på stranden. In och likea. Den som lämnar en like först får ett par Yeezys. Jag skojar. Men ja, vi skruller nu helt enkelt, så det blir King Kong. Vi tänkte typ såhär göra mat hemma idag, typ något eget. Vi är jävligt sugen på tacos, men jag vet inte om det blir dag annan då. Men är det, ska vi köra tacos idag? Ska vi damma tacos idag? Okej. Vi skulle fan kunna damma tacos idag. Vi dammar tacos om den stora butiken inte är en stor krypin. Och med stor krypin så menar vi liksom en supermarket som är väldigt liten. Det är en stor krypin. En stor krypin! Lyssna, kom ihåg, vi var på supermarketen overseas, de hade inte frukter. Jag kan säga så här, om ni inte vet vad en krypin är, kolla förra vloggen tror jag blir. Så ser ni, eller så fattar ni. Ja, men vi... Det känns som att jag glömt någonting på stranden, men jag tror inte det. Jag gejade ner min tröja som en liten bebis för att jag var fett hungrig och ville ha så här, nacho, salsa, chips. Så, yes. Vi fick inte filma inne, så fuck det, så är det att dra vidare. Vi tänker inte ge dem cash om vi inte får filma inne. Förstår ni? I Sverige är de så jävla hårda med att man inte får filma butiker. De är så här skitstränga med det och så här griniga. Jag tänker så här, du vet, typiskt svenskt att de är så jävla tråkiga att man inte får filma inne i butiker. Och så här, ja men de är gnälliga. Jag vet inte om jag är på kameran. Ja, men man förstår det till en viss del, men ändå så här bara. Men alltså helt ärligt, det är fan, de är typ nästan värre här. Alltså jag skojar inte. Vi har blivit tillsäkta många gånger som helst. Den här krypinnen verkar inte ha vårt utbud så... Nej, han kickar äkta Yeezys, kolla på honom. Var det äkta? Nej. Var det... Alltså, vad kickar du för dojer då? Jag känner att man inte får filma i butiker här. Jag fattar inte, det är en lite så här krypinbutik liksom. Det är en som äger stället och det är den som jobbar och äger. Alltså det är en person som styr det stället liksom. De har ingen personal någonting. Och jag känner så här. Det var bara jag och Daniel inne tror jag. Och sen var det kanske någon typ till det. En typ till. Jag vet inte. Alltså, vad förlorar de på att vi filmade inne? Då tänker jag så här. De förlorar inte så mycket kanske. Eller jo, det gör de väl. Förmodligen. För de gör ju någonting olagligt skulle jag tro. För alltså, annars. Alltså, jag tror det är något suspicious. De gör något olagligt som de vill dölja. De är rädda att det här ska komma ut någonstans. För annars, vad har de liksom? Varför ska man inte få filma det annars? Jag fattar inte. Okej, jag förstår verkligen inte. Ja, nu har Daniel hittat en annan krypinbutik. Vi vill köpa en varsin sån här. I am not perfect, but I am limited edition. Och jag känner så här, det är vi drar ju på fredag. Så... Oh, fast jag är alltså... fan perfekt. I know man, I can give you like 3. Eh? I can give you like 3 for it. Daniel är en hustlare. Is it minimum 5? Yeah, all right. Jag har med mig påsen. Okej, men vi ska faktiskt skamma. Nej, vi ska inte skamma dem. Det ska vara så jävla kul om vi dock bara taggade med påsen. Alltså okej, det här är så jävla lall alltså. Vart är den då? Här då. Okej, så det som händer är att hans kortautomatgrej, du vet. Eller, funkar inte. Han måste ha wifi till den. Och... Ja, han måste ha wifi till den och han har inte det inne i butiken. Han gick ut och kollade och försökte få connection. Han fick ingen connection utanför heller. Så det vi då ska göra är att hämta ut cash. Men vi fick ta med oss tröjan med att hämta ut pengar. Så vi har inte pris. Vi har taggat därifrån. Vi taggar ifrån nu, det är det som är roligt. Men det är 3 euro, så jag tyckte synd om han. Ja. Vi går och löser det. Okej, han jagas på cykel där, kolla. Fattar vi, det sprungit, han bara cyklar efter oss.
Okej, den här grabben följer med oss nu till hans polare. Så ska kan... fixa lite cash till oss. Ja, exakt. För det här... Den automaten funkar inte. Det går inte att ta ut pengar, vet du vad det är? De drar så här, alltså de drar en fet bonus där alltså. Alltså, det, men det är inte det. Vi har ju bonusen också, men det ja, funkar inte. Ja, vi har bonusen. Vi har så här över. Den bara, det funkar inte. Det går inte. Vi fick... Bra, Daniel. Han hasslade oss inte. Vi hasslade dem. Vi blev lite tillbaka hasslade, men vi gick plus på det. Tum upp. Okej, hur ser tröjan ut som du köpte? Jag har inte testat den ändå, men jag tänkte... Nej men alltså, hur ser den ut? Vad står det på den? Jag vet inte, vi testar. Jag vet vad som står på den. Har du någonting med bash eller? Någonting med bash. Gillar du bash? Jag hatar bash. Eller alltså... Jag gillar att köra seriösa. Såhär corona och shit. Det är nice. Oj, kolla här! Snyggt. Snyggt. För att dra en liten så här summering av vad som hände. Det, alltså vi har på att kriga för den här tischan nu i en halvtimme typ. Alltså, hans kortgrej funkar inte. Så vi skulle gå hämta ut cash. Så vi gick till en automat, vi trodde det var längre bort. Och sen så här, vi fick ta med oss tischan. Jag bara, ja, men han så här litade på oss att vi inte skulle skamma. Och så vi gick tydligen för långt. Och han trodde vi skamma. Så han kommer efter oss med en cykel och cyklar. Och bara, hallå, hallå, it's here, it's here. Och jag bara, vad gör du? Det är något askonstigt här bak som river mig i ryggen. Är det kryp eller? Jag vet inte, det känns typ som ett... I alla fall, och sen så, det gick inte, men va? Oh my god, Och det gick inte att ta ut cash från automaten sen han hjälpte oss där och när vi hittade den. Det gick verkligen inte. Vi satt där skitlänge och försökte flera gånger. Men nu gick vi till hans kompis affär här bredvid. Och där, ja, på den där. Och där, gick det, där var vi tvungna att pröjsa han, var det 10 euro? 10 euro för att dra ut. Så vi drog, ja, 10 vi euro. 11 euro för att dra ut 10. Vi betalade 11 euro för att få ut 10 euro i cash. Han tog en service på 1 euro. Och sen kunde du betala för tischan. Så ett jävla projekt. Och allt det här är för att Daniel skulle ha en tillfällig tischa. Nu när vi ska ha till taxin till. Exakt, man får inte åka taxi utan tischa tydligen. Folk lackar som fan på det. Så ja, det var en jävla process för det här. Men nu har vi Daniels tischa. Tumme upp like från mig och vad Daniel står det? Jag vet inte, vad det står någonting med bärs och grejer. Jag vet inte. Säg bara till att vi ska dit. Han börjar ta hitta dit. Hola senor, taxi. Hablo ingles. No, we're going to Supermercado Lidl, Las Palmas. Lidl. Okej, vårt mål med hela dagen var att ta oss till en Lidl. Ja, det låter jättekonstigt, men det här är typ... Det är, alltså, okay, så här, de har ju inte Ica och sånt här, så supermarket... Nice, liksom. Det här är... Lidl eller Krypin. Ja, det är Lidl eller Krypin, eller så här, någon dålig supermarket. Någon liten, alltså riktigt sketen. Precis. Den här Lidl ska vara King Kong, säger folk. Eller har jag läst. Den är stor som fan och de ska ha mycket utbud. För de andra affärerna vi drar in på, alltså här, och ska handla mat. Det finns ingen mat. Alltså, det finns bara godis, typ. Så alltså, nu blir det mat. Alltså, helt ärligt, man lär ju känna igen Sour Cream chipsen för 10 spänn som man köpte i sexan. De som vet, de vet. Ja, jag vet inte det, men nej, ja. Jag vet. Nu drar vi in och köper lite godhet helt enkelt. Åh, what the fuck? Alltså, det är bläckfiskar. Åh, oh, fy fan. Vad är det här? Vad äckliga grejer. Eller du kanske gillar sånt där, för du gillar konstiga grejer alltså. Här är den osten jag letar efter idag för, alltså kolla. Så här vanlig så här färdig ost. Okej, okay, de som är bredvid oss här, de så här kuttade sitt bröd där precis. Så tänkte jag göra detsamma. Jag vet inte riktigt hur man gör, men jag antar att man ska lägga den typ här. Och sen så klickar man väl typ där. Eller hur gör man? Hur gör man? Dra för den här. Oj! Ring mig när de har det här i Sverige. Eller du kanske menar har det. De är fett små då. Så jävla vad små de är. Nej, oh my god, de blir helt fuckade. Oh my god, de är helt fuckade. Jag ska inte någon. Och du kan köra pappret också. Det här är såhär sågrejer. Ja men för fan vad ovärt det var. Alltså jag vågar typ inte ta ner min hand. Okej, helt ärligt nu. Vi har gått runt i butiken nu i 35 år. Vi har fått med oss det här då. Vi storhandlar verkligen. Det är, alltså, jag vet inte. Det är mycket grejer de inte har här ändå. Alltså typ så här, vi behöver en diskborste. Vi vill diska våra tallrikar. Men vi hittar bara diskmedel. Ja, och hur ska vad ska vi äta på? De har ingen salsa. De har ingen guacamole. De har en salsa. Ja, som är... Det står liksom... Det är salsa, den är gul. Aldrig jag ätit den där alltså, riktigt. Aldrig. Så vi går på jakt efter typ 10 grejer till, sen drar vi alltså. Taxi tillbaks. Jag går fan inte hem i mörkret i tischa och kort. Fan eller. Åh, thank you man, thank you. Gracias.
Okej, okay, jävla... så tydligen allt låg under en kartong där. Jävla hjälte. Ja, han räddade vårt liv. Vem fan är som han? Vem fan är som du Peter? Du bara går så här på filmen och går på. Vem fan är som han? Vem fan är som han? Vad fan heter han? Juan. Hur pröjser vi det här? Nu jävla Daniel, nu har vi fan... Nu är vi... Vad säger man? Alltså gamla på riktigt, tänkte jag säga. Alltså här du vet. Nu är vi vuxna på riktigt. Allt däck på 350 spänn till någon som undrar. Och nu ska vi försöka hitta en taxi hem. Nu kommer en jättekonstig vinkel. Okej. Vi tänkte faktiskt direkt här för att vi har en väldigt allvarlig sak. Om vi inte kommer tillbaka liksom med vloggen så betyder det att vi inte lever längre. Jag skojar. Men alltså, den här som vi ska laga mat på. Jag har fått, alltså jag har sett diskat det. Det kommer vatten överallt. Det är såhär, det är blött här och jag får såhär massa stötar från den här. Du skiter alltså. Jag hatar stötar och grejer, jag tycker inte det. Ah, fan, okej, okay, man får stöta från det. Det är farligt så. Vem ska fan. Vi laga mat på Daniel? Schysst. Ja. Men sluta! Okej, okay, my name is Jamie Oliver here and we're going to do some cucumber shit right here. So we take your knife, we take our burger and we just slide it like that and we have a nice piece of it. We can do it on the other side too, like this. And we got a nice slice. Now we go and do it. We see you later when they... Alright allihopa, Daniel har fixat klart käk nu. Daniel, du är en riktig jävla gul alltså. Jävla maskin. Kolla, han har gjort tacos här. Hur jävla nice ser inte det ut? Alltså vi tänker på att vi är utomlands nu alltså. Vi har lite... Alltså, en grej är alltså... När vi var utomlands, vi hade inte... Alltså vi kunde inte hitta riven ost. Vi har ingen rivjärn. Så det enda vi kunde alltså fixa egentligen var liksom... Gurka, den liksom, den. Och sen köttet såklart, vi kan inte fixa. Och grejen är alltså, det funkar för en god tacos. Jag tänker. Alltså ja. För mig är det... Vi gick igenom tillsammans, så behöver vi liksom... paprika, så bara nej, alltså det är så här. Tacos är tacos. Det här är nice, det är det bästa man behöver. Nu ska vi äta och må bra. King Kong och Daniel. King Kong är jag lite kanske. Ja. Du hjälpte mig att torka disken i alla fall. Ja, det gjorde jag. Någonting.